Halloj! Tja! Nu är det dags för en ny video, tänkte vi. Ja, det är väl på tiden. Är det ismet idag också, eller? Nej, inte riktigt va? Nej. Idag ska vi ut och paddla kajak. Ja. Ska vi göra, och fiska lite. Ja, försöka i alla fall. Jajamän. Det blir spännande, det är fint område det här. Ja, det här är ju liksom mitt barndomsvatten, eller vad man ska säga. Mm. Som man har fiskat en hel del i, och framförallt så här då, från kajak. Mm. Sen måste vi tillägga att det är faktiskt första gången vi är ute så här tidigt någonsin. Jag vet inte om du har varit ute. Ja, det tror jag inte. Och Samuel kommer köra lite, lite tyngre beten idag. Ja, det är som vanligt. Det är jag som går på de tunga grejerna. Ja, det är det. Och jag kör lite lättare beten. Ja. Men det är kul att ha lite variation. Får man se vad som funkar. Om någonting ens funkar. Vi vet ju, det kan ju vara helt livlöst också. Ajemen. Förmodligen så är det ju det, men ja. Man vet aldrig. Någonting ska vi kunna lura upp. Ja. Nej! Ja, det här, det var ju mindre bra. Hur löser jag det här liksom? Fan, nu fastnar i kroken också. Det hörs närmare jul då. Det börjar med kaos. Samuel for iväg och han ska stå bak på kajaken. Och se om han klar. Du kan ju vada om det är grunt. Så. Vi är ute. Precis tagit de första kasten här. Försöker kasta in i som ett bakvatten. Eftersom att det är så sjukt tidigt på säsongen så tror jag att det är alldeles för kallt mitt ute i strömmen. Det kommer ju smältvatten just nu. Det kan inte vara mer än en grad kanske. Medan här inne på de grunda partierna när solen lägger på så kan det mycket väl vara 4-5 grader. Otroligt lätt paddlade de här små kajakerna. Här var det lite svårfiskat för det blåser och är strömt. Ja, man plussas in i kanten på en. Ja. Boka ner lite då? Ja. Kanske man kan fiska sig ner, här var det rätt. Jag har för mig att det blir rätt djupt här också. Ett hugg men av en liten gädda, jag vet inte om det syns på kameran. Nej. Små tandmärken. Ja, ja. Det kommer någon mer säkert. Tar du under där Samuel med spöna uppe? Ja, jag tror inte det. Nu är det bara, oj, glida med. Aldrig fått någonting där. Nej. Kanske står där nu. Kanske blir lite för virvligt där liksom. Går strömmen rätt in där va? Ja. Ja, det gör den. Ska vi fortsätta på Buster?
värma upp. Ja. Nu har jag fisk. En liten pike. Hurray! Och starka är de alltså. Alltså, han är riksstark. Vad är det här för fisk? Igla på han också. Det är det. Nej! Jag ska faktiskt kroka av den här i vattnet. Hej då. Sjukt kul att drilla på de här grejerna. Alltså, det klev på en liten pike ändå på den här lilla. Ovan som man är i första passet på spin för i år. Och det här spöet, det är ett odelat spö. Och de här är väldigt sköna att drilla med. Därför kör jag det idag i kajaken. Lite downsize. Kan man studsa så här 14 cm jigga på botten och sådär. Om det är trögt. Jag börjar blåsa upp lite grann. Ska vi prova runt hörnet där bara? Här brukar det typ alltid hugga när man släpar drag. Lite längre fram här för att det går som en djupbrand typ. Här är ett massivt lekområde. Nu vill man helst komma till en lävik. Ja, men där inne så. Vi ska prova här precis, inte iskanten. Jag tänkte göra det i alla fall. Har du ett sånt där paddelfäste där? Nej, faktiskt inte. Ska vi ta i land vid vindskyddet? Ja, den här får plats där bara. Alltså du anar inte hur mycket vind den här tar. Det gör det, va? Ja. Sjukt, jag har aldrig provat liksom kört med håv i sån här vind. Ja, det blev blåsigt här. Det blev ju där. Det är som vanligt. Men nu kommer man få jobba lite grann. Det blir det. Det blir ingen lek. Nej. Det började blåsa på lite grann. Klockan börjar närma sig mörk snart. Mörkdags, vad säger man? Mörkdags, ja. Mörkdags. Nej, men så är det ju. Och hur har det gått då? Nej. Nej. Som vanligt, det är trögt så här precis när isen släpper. Det är klart. Men kul att vara ute på öppet. Jajamän. Kul att testa lite kajak. Men vi säger, vi ska paddla tillbaks nu, det kommer vara tungt. Ja, det är lite styrigt där ute. Ja. Men vi säger väl som så att vi ses i nästa video. Ja, ni kan ju gilla och